nu sitter vi hemma hos mig. Vi har bytt hus så att säga. Vi har också köpt massa mat. Eller ja, vi har köpt mat. Så vi ska köra en liten mukbang medan vi spelar ett spel som heter Until Dawn. Jag har, vänta, jag kan inte riktigt luta på det för att det kommer rinna ut. Men jag har alltså ris och så vanlig kyckling i någon sås. Och Johanna? Ja, friterad kyckling med nudlar, men jag vill inte ha så här grönsaker i, men de la det där så jag fick en extra med bara nudlar liksom. Och jag har ju köpt sushi, det första är med lax. Och sen jag är bara dum i huvudet så jag köpte enorma mängder. Det här är med friterad räka i. Men jag tänker spara till senare så jag ska inte äta allt nu. Until Dawn är ett skräckspel som handlar om 8 ungdomar återvinner tiden isolerade i bergstugan där 2 av deras vänner försvann för precis ett år sedan och situationen blir snabbt obehaglig. Jag tror de inte har det. Jag pratar snabbt. Så det ska vi spela och vi ska gå på episod 7 och då kanske undrar varför vi hoppar så mycket. Men det är för att vi har gjort redan så här Tidigare dagar. Tidigare liksom. Så nu börjar vi på 7. Dum nog. Alltså någon som smaskar när hon äter, det är hon där. Nej, inte tänker på det. Ja, hon är när du inte tänker på det. Fitta bögde du. Det spelar roll. Alltså jag kommer dö! Och så är det, alltså det är helt så här fritt här bak. Nej, det här kommer inte gå. Man kan ju se. Det här är vad jag Ja, gör. jag vet, men ändå. Om du ser där jag pekar nu i kameran. Ser du inte det? Ja. Ser du inte? Jag sitter så. Nej, jag skojar med dig. Jag bara, inte vet om i huvudet. Jag tänkte bara, okej, nu är jag blind. Och sen dog vi syra. Jag råkade döda henne. Motherfucker! Men jag gillade henne, jag råkade döda henne. Så sagt, jag Får räddade. jag ta en sån här från dig? Vad är det? Det är zucchini. Jag gillar såna bara. Jag vet Ta, inte alltså vad jag det är. gillar inte dem. Så ta dem. Okej. Så avsnitt 7. Som heter Våld. Men ew! Det är typ jag. Det är hemma Morgonen. bäst. Det är tvillingarna. Nej, Okej. Kapitel 7. alltså jag vill inte vara med längre. Tidigare i Until Dawn. Wow, this is weird. Vad extra det där? Hey, guys, come on! Sam? Just det. Hur många gånger får han välja? En gång. Man får inte Oj! smaka. Nu missar jag det här. Jag behöver mina glasögon. Vänta, hörde du vänta? Ja, alltså det här är irriterande. Jag blir arg. Exe där ja. Nej, hon kommer typ dö nu. Nej, nu. Det är någonting där i. Jag svär på gud. Alltså, Han står där. Alltså du, jag kommer kissa ner mig. Men då så satt du kvar. Ah! No, get away! Chris. What the fuck? Blir han inte? Heard of blanks before? I mean, really? Vem är det? Josh. Men du, ursäkta mig, va? Vem är Josh? Han var psykad, han som blev slicead. Ha? Men det är ju... Men jag sa ju att det var brorsan. Jag sa ju det. Ja men han som blev slicead. Det är han. Hur fan kan det vara han? Jag blev slicead.
Här går det gumman. Kommer hon dö? Snälla säg att hon dör. Hatar henne. Jag hatar också henne. Vi skjuter henne. Oj, vilket långt fall. Alltså hon ramlar typ seriöst 20 centimeter. Kan inte jag typ döda henne genom att råka missa lite grejer? Ofta att hon dör. Faktiskt väldigt. Okej, vi måste klättra upp nu. Ska vi låta henne få dö? Vad menar du med Let det? her die. Nej, men jag menar bara liksom att oftast om man är helt själv så håller man käften. Men man bara wow, vad gör du? Har hon sex med sig själv medan hon klättrar eller alltså? Ja, nu sker något och jag har kolan i handen. Men sluta säga Matt, han är inte där, okej? Fattar du? Nej! Ska vi döda henne? Ja. Okej. Gud vad ful. Och så Alltså oh my god, hon är ju efterbliven. Hör ni? Det låter ungefär som min syrra på morgonen när jag är jobbig på henne. Oh, what is this? Nej. Nej. Vi kommer bara... snälla bara. Nej, men det är då... Alltså det bodde ju folk här nere i gruvor. Va? Ofta man hade bara Jag sagt tror det var oh dit, my eller? god när det låter så. Helt ensam nere i en gammal gruva och så här, kommer det värsta ljudet. Man bara oh my god. Jag hade börjat galskrika och typ dött. Aj. Vad är det här då? Åh, fitta vad rädd jag blev! Vad var det? Fan vad äckligt! Jag vill inte vara med så jag dör. Jag tror jag spyr snart. Oh no! Okej, nu måste jag vara säker. Vad fan är det där? Emily, om... Nu kan det vara så här, om du hittar en grej någonstans, det kan, om du hittar en bok, det kan avgöra mellan liv och död på en person. Om missar boken. Nej men vad fan Tindra. Vad var den? Jag har missat boken sa hon precis. Som det regnar. Men det är Jessica. Har ni sett Scooby-Doo? Jag överlevde! Och lite längre upp så här. Jäklar vad trött jag är. Jag hoppas ni gillar den här videon. Alltså det här är sjukt, jag är så trött också. Ja. Så nu ska jag be mig in och redigera den här videon då. Så Hörs vi? Hej då. hej då. Så jävla exalterat hej då bara. Hej då! Hej då. Sista bilden ska vara på min mage den här gången. Ja, men nu har vi sån här rätt standardbild som i början såhär bara Until dawn mukbang. Det ska vara. Men helt ärligt då, kom igen. Men jag ska bara. Nu visar jag så. Du visar jag. Bara ligga. Vi gör sån här pussel som du och jag gör. Så jävla fina. Jag är så rädd att jag tar den bilden. Jag är inte rädd för hon kan. Men okej. Ja.